Det här är Jonas, 25 år och bor i Los Angeles i USA. Han känner att livet har stannat upp och vill flytta till ett annat land. Frågan är bara vilket. Where should I move? Maybe Sweden. I've heard some great stuff about them. What? Virus. Say the magical words. Docs for Fika, Leonard? What? Nothing happened. Ah! Tjena. Who are you? Tjena, my name is Leonard. I'm going to tell you why you should move to Sweden. The best land in the world. But I don't even speak Swedish. Yeah, that's right. Okay. Oj, jag kan prata svenska. Hur gick det här till? Åh nej, inte skånska. Fan, jag hatar skånska. Ähla dig, länmannen. Du fixar ju. Kungen, mannen. Helt är du. Det är en stor triumf för mig att du lyckades omvandla mig så att jag kan prata på detta vackra språk. Och det vill jag verkligen tacka för. Ja. Så du har hjälpt någonting? Vad är det då? Jag skulle gärna vilja lära mig mer om Sverige. Sure, varför inte dra i Sverige då? Men det är ju jättelångt i Sverige. Lämna, fixa. Oj, vad rent det är här och det är mycket grönska också. Ja, det är superrent här i Sverige. Naturen är ju väldigt fin också verkligen. Ja. Somrarna, absolut, svenska somrar är absolut de bästa som finns alltså. Ja. Men det är så jäkla mycket folk här, jag tycker vi går in igen. Okej. Okay. Ja, inte bättre så. I USA har faktiskt ett stort problem med typ rasism och man får inte vara vem man vill vara där egentligen heller också. Hur ser man på det här i Sverige? Ja, men vi är väldigt jämställda i Sverige. Vi är väldigt open-minded. Man får vara vem man vill, om du är homosexuell. Vi bryr oss inte. Det är helt lugnt för oss. Men jag har liksom hört att det är väldigt höga skatter här i Sverige. Är det inte svårt att lyckas då? Absolut inte. Alla pengar som du ger får du till välfärden, till sjukvården, till skolan. Du får mer än vad du ger helt enkelt. Det är därför vi har så kända företag som Minecraft, Skype och Spotify. Mm-hmm. Perfekt, men då låter Sverige som ett jättebra land. Så du väger Sverige alltså? Ja, men lite känns det som faktiskt. Perfa, ska vi se. Det här var ju all tid jag hade idag. Ska ha lite möte med Obama. Ska få få honom i svensk. Men ha det. Om du trivs i Sverige. Vänta. Så är jag fast i Sverige nu?